Foto Tony O'Brien, bildbyrån Chelsea är utslaget ur Champions League. Nu passar Antonio Conte på att hylla Lionel Messi, som sänkte dem. Barcelona besegrade Chelsea med 3-0 i Champions Leagues kvartsfinal på onsdagskvällen. Det ger ett resultat på totalt 4-1. Lionel Messi blev stor matchhjälte med 2 mål och en assist. Chelseas manager Antonio Conte lyfter nu på hatten. Det är rätt att erkänna en super toppspelare. Vi pratar om en spelare som varje säsong kan göra 60 mål, säger Conte enligt klubbens officiella Twitterkonto. Vi pratar om en enastående spelare. Den bästa i världen, fortsätter italienaren. Conte on Lionel Messi, it's right to recognize a super top player. We are talking about a player who in every season is able to score 60 goals. We are talking about an extraordinary player, the best